Samrådde produktion om det här är sista delen av resan från Sörsjöbanan in till Slussen. Som du säkert hör så ska bommarna längre fram in till bron färdas ner. Och vi väntar in en mötande tåg som ska komma genom bron och hit till spåret. Innan vi kan fortsätta. Här har vi motorvagn 15 och det är den som vi åker med just nu. Nu börjar de här små bommarna att fällas ner. Växeln har lagt om, bommarna fylls upp och vi får grönsignal.
Yeah, what's up?